Kan du presentera dig? Absolut. Hej allihopa, mitt namn är Anton Ewald. Jag är 27 år, uppvuxen i Stockholm och jag är artist och ska vara med i Melodifestivalen 2021. Blir du nervös på scen? Ja, bra fråga. Ja, det blir jag faktiskt. Jag blir väldigt, väldigt nervös. Jag brukar inte vara så nervös innan jag går upp på scenen. Men precis sekunden när jag ställer mig på scen och ska börja sjunga, då blir jag så nervös att jag knappt vet vad jag ska ta vägen. Vad gör du då? Jag försöker bara ta det lugnt, andas liksom, och tänka att, för det grejer är så här, när man väl har kört någon minut och man har, när showen är igång så att säga, efter en minut ungefär så brukar nervositeten försvinna. Och innan man vet av det så är det över. Och så bara, aha, är jag klar nu? Okej. Men de första sekunderna så där är jag väldigt, väldigt nervös. Okej. Ja. Vad är det tråkigaste med ditt jobb? Det tråkigaste med mitt jobb är nog... när man har gjort klart en låt, eller så här. Vi skriver ju musik och vi producerar musiken och så här. Men det absolut tråkigaste med det är att när vi har gjort klart det så måste vi liksom gå ljudfil för ljudfil, kolla så att allting stämmer, så att ingenting klickar lite konstigt i en viss, när den ljudfilen går på så att säga, då måste man. Så det är så här en massa små pill och fix, och sen så ska man skicka varje fil en för en till olika vi har jobbat med mixare heter de, som får allting och låta som en låtska liksom. Och den processen tar väldigt lång tid och den är väldigt väldigt tråkig. Det skulle jag säga är det tråkigaste. Vinna Mello eller vinna en miljard? Vinna en miljard. Varför det? Ja, en miljard är så himla mycket pengar alltså. Det är svårt att nog välja någonting annat över att vinna en miljard tror jag. För en miljard, då kan man ha mycket roligt väldigt länge. Vad skulle du göra om du har vunnit en miljard? Skulle du köpa en bil? Jag skulle köpa en bil i alla fall, minst en bil. Köpa något fint stort hus förmodligen. Men sen hade jag nog även skänkt bort mycket av pengarna också till olika saker som jag tycker är viktigt, till exempel liksom till cancerfonden. Till exempel min farmor gick precis bort i cancer precis bara för några månader sedan, så att jag hade definitivt gjort det, och till olika liksom, jag är väldigt mån om att djuren inte ska bli utrotningshotade och sådär. Så att jag hade skänkt bort jättemycket pengar. Inte bara till de två sakerna, men saker och ting som jag känner starkt för och tycker är viktigt. Okej. Ja. Vad handlar din låt om? Min låt handlar om... Jag brukar sammanfatta det så här. Så att det blir kort. Min låt handlar om kärleken som uppstår. Oj. När två brustna hjärtan möts. Oj. Ja. Oj, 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 oj. Oj. Vad är det pinsammaste du har gjort på scen? Det pinsammaste jag har gjort på scen. Det var nog... Eller kanske inte så pinsamt, men jag tyckte att det var lite pinsamt. Jag uppträdde på scen. Jag hade ett live uppträde för en publik. Och mitt under det här uppträdandet så sprack mina brallor. Och just den dagen så hade jag rosa kalsonger på mig. Så att, men jag bjöd på den
Det var lite pinsamt. Det var lite roligt också. Jag skrattade väldigt mycket. Jag tittade ner och såg att hela byxan hade spruckit och var så här. Ja, nu gick vi vidare. Det finns inte mycket jag kan göra. Aj, aj, aj. Så kan det gå. Då fick du ta en nål och tråd och sy den. Precis. Är det din tur? Min? Ja. Vilken låt gillar du mest att sjunga? Vilken låt gillar jag mest att sjunga? Det är lite till och från. Jag har inte en låt som är min favoritlåt att sjunga, utan det kan vara mass. Alltså, en dag är det, vet jag, kanske en Michael Jackson-låt, och nästa dag så är det kanske en Melodifestival-låt till exempel. Alltså det är väldigt olika, men just nu skulle jag säga att min favoritlåt att sjunga är den låten som jag ska tävla med i Melodifestivalen i år. Då får du inte bli Michael Jackson då. Då sjunger jag ju fel låt dessutom, och det hade ju varit fruktansvärt. Ja. Blind eller död? Vad fick han att tänka på? Jag hade nog sagt blind, tror jag. För att jag fick mer... jag tror att syn är överskattat. Jag tror att man får ut minst lika mycket, om inte mer, av att inte se allting och bara höra och lukta. För jag tror att då lägger man inte lika stora värderingar på liksom det man ser. Förstår du vad jag menar? Utan då är det mer vad jag hör, vad jag känner, vad kan lukta. Mm, okay. Men, ja, jag tror jag skulle välja blind faktiskt. Och då kan jag fortfarande lyssna på musik. Okej. Ja. Hur har corona påverkat dig? Ja, det har påverkat mig jättemycket. Till exempel, jag tror att jag talar för alla som jobbar inom artistbranschen. Så här. Corona har ju förhindrat oss att få komma ut och liksom träffa fansen och ha spelningar och så här. Så att, ja, sen det liksom, ja, vad säger man? Sen det blev regulationer gällande events och olika sammankomster, så det påverkar oss alla som jobbar inom liksom den branschen. För att våran bransch lever ju av att folk kommer att titta på oss. Och så när det upphör då upphör ju också våra jobb, så att säga. Sen är det ju det att vi ska snart få vaccinet i februari, så att vi hoppas på det bästa. Vi hoppas på det bästa, såklart. Det skulle vara himla tråkigt att inte få åka ut i Sverige efteråt och i alla fall till sommaren och få träffa alla goa och glada människor. Ja, för man kan ju inte göra något speciellt när det är corona. Det är så tråkigt. Precis, det är väldigt, väldigt tråkigt. Ja. Vi hoppar och ber för bättre tider. Ja. Om du inte hade blivit artist, vad hade du gjort då? Jag hade förmodligen spelat fotboll, tror jag. Jag spelade ju jättemycket fotboll faktiskt. När jag var yngre. Och jag var helt okej på fotboll. Jag spelade... Mitt mål var att komma med i Hammarby då. Och det gjorde jag. Men precis när jag kom med i Hammarby så började jag dansa. Och så tyckte jag att det här är jättemycket mycket roligare. Och så började jag göra det. Och sen så var det ju tack vare dansen då som jag blev upptäckt som artist. För att, det var några skivbolagsmänniskor som hade sett mig dansa och tyckte så här. Oh shit, vad duktig han är. Undrar om han kan sjunga också. Så kontaktade de mig och sen så på den vägen så blev jag artist liksom och ställde upp i Melodifestivalen och så vidare. Men hade jag inte dansat eller sjungit så hade det varit fotboll. 100%. Då hade du vunnit, va? Jag vet inte, men förhoppningsvis.
Sjunga eller dansa? Den är så svår, den där frågan. Jag får ofta den. Det är väldigt många som frågar. För mig så är det jättesvårt att säga. För att det går så hand i hand för mig. Det är väldigt sällan jag sjunger en låt som jag inte dansar till. Och det är en så stor del av mina uppträdanden att jag ska både dansa och sjunga. Så tar jag bort det ena eller det andra så tappar jag det. Eller då är det så att det jag gör på scenen inte är som det är tänkt att det ska vara. Liksom. Så att det är en jättesvår fråga, men om jag tvingades, om jag absolut tvingades att välja, så hade jag nog valt att sjunga. Men det är bara om jag måste välja. Annars så hade jag sagt att jag kan inte välja. Varför har du valt att sjunga för? För att då kan jag fortfarande få andra att dansa. Ja, ja. Bra mellanting. Ja, ja. Vad gillar du för sport? Vad gillar jag för sport? Jag tycker att fotboll är väldigt kul att titta på. Jag tycker att boxning är väldigt roligt att titta på. Och jag tycker också om hockey. Oj, då är det samma som jag. Gillar du hockey också? Ja, för fan när Sverige kommer. Det är bra grejer alltså. Ja. Ja. Vad har du för intresse? Vad har jag för intressen? Bra, oj vilken svår fråga. Jag har så himla många intressen. Det mest uppenbara intresset är ju musik och dans då, såklart. Och det spenderar jag mestadels av min tid att göra, hela dagarna faktiskt. Så att jag har väldigt sällan andra hobbies och sådär, men ett väldigt stort intresse för mig som jag försöker göra så ofta jag kan när jag har lite fritid över, det är faktiskt att spela tv-spel. Jag älskar att spela tv-spel. Varför det? För att det blir en... För mig blir det att slappna av. Det blir som att, för att jag jobbar så himla mycket, jag jobbar hela dagarna, jag jobbar oftast varje helg. Alltså sådär, för att jag tycker också att det är väldigt kul att göra det jag gör, så därför blir det ju, det blir inte riktigt jobb, men det är ändå, det är ju, samtidigt så är det ju faktiskt ett jobb, så att jag gör ju det jämt. Jag har väldigt sällan en paus, liksom, så att på kvällarna sådär när jag kommer hem, då tycker jag om att sätta mig ner och spela lite tv-spel, kanske spela hockey, eller whatever, liksom. För att jag tycker att det blir så skön avslappning för mig. Hela natten alltså? Nej, inte hela natten. Oftast måste jag upp tidigt och fortsätta jobba. Men i alla fall ett par timmar innan jag går och lägger mig kanske. Och sen så, ja. Okej. Okay. Ja. Okay. Vilken superkraft skulle du vilja ha? Oj, vad svårt. Vad svårt. Alltså jag har alltid velat kunna flyga. Det tror jag hade varit befriande på något sätt. Och härligt att bara kunna så här, sväva bland molnen liksom. Nej, det hade varit häftigt. Så flyga skulle jag nog säga. Tycker du det är roligt att flyga? Nej, jag tycker inte om att åka en flygplan. Det tycker jag inte om alls. Då känns det inte som att jag har kontroll. Men jag tror att om jag kunde flyga, då hade jag nog tyckt om det mer. För att jag är inte höjdrädd, det är bara att jag tycker det är lite otäckt i ett flygplan. Vad skulle du ta med dig till en nödö? Jag skulle ta med mig... Först och främst skulle jag ta med mig... Din mamma? Vatten. Nej, jag skulle ta med mig jättemycket vatten. För att det känns som att på en öde ö så finns det bara saltvatten. Så att jag skulle ta med mig jättemycket vatten. Jag skulle ta med mig min hund. Och jag skulle ta med mig min fru. Ooh, vad heter hunden? Min fru heter Victoria. Och vad heter hunden? Hunden heter Venti. Och vad är det för ras? Det är en blandras mellan en amerikansk bulldog och en amerikansk pitbull. Åh.
Hon är världens sötaste och gulligaste och snällaste. Hon är helt fantastisk. Jag älskar min hund. Vad heter den? Venti. Venti? Venti, ja, precis. Ja, vad geo. Ja, hon är himla mysig. Ja. Hund eller katt? Hund. Jag har faktiskt haft båda och. Men jag skulle nog välja hund. För katter är lite mer... De är lite mer, vad säger man? Självständiga. Det är lite mer på deras villkor. Hundar är lite mer bara... De är bara en massa kärlek. Villkorslöst liksom. Ja, men det är katter också. Det gör de faktiskt. Yeah. Det gör de. Hundar ska man gå ut och kissa och bajsa. Ja, och det är väl det som är... Det är minuspoäng där, tycker jag. men jag skulle säga hund. Ja, okej. Nu kommer det en bra fråga. Snus eller cig? Snus. Ja, jag snusar också. Ja, du ser. Ja. Kalau. Ja. Vad snusar du för snus? Jag snusar de här lyft. Har du talat om dem? Nej. Nej, det är så här. Jag brukade snusa. Ja. Och det är vitt. Snuset är vitt så att det färgar inte av sig på tänderna och sådär. Och det är bra om man ska le mycket i tv och sådär. Ja, jag har alla snustips. Det är bara att höra av sig. Snustips. Det är min. Ja. Vad gör du om 10 år? Om 10 år... då sitter jag förhoppningsvis... Förhoppningsvis så jobbar jag fortfarande med musik, men om 10 år tror jag inte att jag längre står på scen och hoppar runt som en studsboll. Då tror jag att jag har blivit för gammal för det. Men förhoppningsvis jobbar jag fortfarande med musik i den mån att jag skriver musik till andra artister och producerar musik till andra artister och sådär. Det gör jag ju redan nu liksom, så jag har ju redan satt grunden för det just nu, så att det är väl förhoppningsvis det jag gör om 10 år. Blir du inte nervös när du ska framföra en låt på Melodifestivalen? Jo. När du går upp på scenen alltså? Ja, jag blir jättenervös alltså. På vilket sätt då? För att man vill ju inte göra fel. Ja. Man vet att det är så himla viktigt att man gör bra ifrån sig. Och det är så många tankar, undrar om folk kommer tycka om det här, hur kommer de gilla mig, eller det är så mycket man tänker på, det är så mycket, det blir väldigt mycket påfrestning om man vet att nu har jag liksom 2 miljoner människor som tittar på mig i just den här stunden, och det blir man väldigt nervös av, och man vill så gärna inte göra fel, och man vill göra så bra ifrån sig som möjligt liksom. Sen så gör man oftast fel ändå lite här och var, men förhoppningsvis märks det inte. Men man ska ju tänka så att du gör ju inte något som är fel. Du är ju bra som sjungande. Men du ska ju tänka när du står på scenen att släpp nervositeten och bara ge hjärnet. Precis, och det är så man får hantera nervositeten. Ja. Det är man bara, nu kör vi bara. Ja, raka spel. Ja, precis. Precis. Ja. Ja då, tack. Ja. Hur gammal är hunden? Hunden är, ska vi se, nu måste jag räkna här. Jag adopterade henne faktiskt. Så jag adopterade henne, då var hon 1 år och nu har jag haft henne i 2 år. Så att hon är väl 3 helt enkelt. 3 år gammal. Ja. Ja. Du får ge henne en kram från mig. Jag ska göra det. Hon älskar att kramas. Så yeah. Det kommer hon vinna. Och så får tacka vi så mycket. Tackar vi så mycket. Tack så hemskt mycket hörni. Det här var ju fantastiskt roligt. Och tack för att jag fick vara med. Ja, och så lycka till på Melodifestivalen. Lycka nu till Anton. Tack hemskt mycket hörni. Ta hand om er. Puss och kram. Hej då. Puss och kram. Hej då. Hej då. Bra. Det var jävligt bra.